Bra! Olpa! Olpa! Bra! Olpa! Och sen kan de ibland också gå lite med ögonen när de har den där upprätta. Så man får vara observant och inte bara träna på blankt vatten, för då går det med synen. Mm. Det är därför man ska ha lite vatten då. Kom nära. Bra. Kom nära. Bra, duktig tjej.